kommer lille jeg her hen til mig og hæver sig på tå. Alltså Magnus, jag har burit på fröet till en historia om Björn Afzelius ända sedan 1996 när vi gjorde vårt första dokumentärfilmsprojekt ihop som handlar om Hoola Bandoolas återföreningsturné. Och för oss är det inte ett hyllningsporträtt av musikern Björn Afzelius, utan detta är en allmän mänsklig historia om, som det heter, om hur svårt det är att vara människa. Han var blyg kille från landet som kommer till Malmö liksom i sin Glenshake-kostym och sin röda nappaslips och inte vågar bjuda upp tjejerna på klubb 54 på Föreningsgatan i Malmö. Ja, bortsett från att jag är en linslus så vill jag gärna vara med i filmen därför att jag tycker det är så roligt att det är en film om Björn. Jag är glad över Afzeli i återkomst. Revanschens stund där inne. Det sägs att det finns alltid någonting bra i det som sker. Den som ger en bit av sitt hjärta får kärlek tillbaka. Och jag tror att det var det Björn gjorde. Och för mig har det blivit mycket tydligare nu när vi höll på att göra filmen att Björn verkligen gav av sitt innersta i sina sånger på ett sätt som jag tror att jag och andra runt omkring honom inte var riktigt medvetna om på den tiden. Vi hånade Afzelius. Vi tyckte plattorna var tråkiga. Vi tyckte hela Karn var tråkig. Men för fan, han sålde ju mest skivor av alla. Hans sånger var väldigt folkliga, de var väldigt enkla, kanske lite banala ibland. Han var lite för mycket, han var lite sentimental ibland också. Och allt det där, på något sätt kunde ju också kultureliten se. Ja, men han är någon annan än vad vi är. Alltså våra absoluta målsättning med den här filmen är att ge Björn Afzelius upprättelse. På alla plan, som person, som musiker, som artist. Låtskrivare. Det tror jag kommer att ske.